Det har enligt vår uppfattning värderats till 1 års fängelse. Och i upphovsrättsliga sammanhang, om man tittar på tidigare rättsfall och så är det ett ganska högt straff. Förutom fängelse ska männen betala skadestånd om totalt 30 miljoner kronor. Domaren Thomas Nordström anser att det är väldigt högt. Som jag förklarade för någon här nyss, att det är högt beror på att det består av 2 delar. Dels ersättning för att man olovligen har utnyttjat andras filmer, musikalbum filmer och musiker frågar om. Och sen har man också fått ersättning för ett mer sedvanligt skadestånd i form av marknadsskada, om jag använder det ordet som ett betecknande begrepp. Carl Lundström har påstått att han bara upplåtit serverplatsen till The Pirate Bay. Men trots detta så dömdes han till 1 års fängelse precis som de andra 3. Ja, det finns en förklaring, en redovisning i domen att de svarar för det här gemensamt. Och att det inte finns skäl att skilja på deras olika deltagande, deras olika åtgärder. I det här sammanhanget, utan de är lika ansvariga.